Lektion 1. Uppfriskande val. Hej Anna, vill du ha något att dricka? En drink låter härligt. Jag tror jag tar en cola, tack. Bra val. En trevlig, uppfriskande cola är perfekt. Definitivt. Ibland kan man helt enkelt inte slå en klassiker. Jag håller med. Det är något så tillfredsställande med en iskall cola. Absolut. Det är en av de där drinkarna som verkligen träffar spot. Totalt. Och de gör ett så bra jobb med att hålla det konsekvent läckert här. Definitivt. Kolsyran är precis lagom, och smaken är fin och balanserad. Överens om. Det är det perfekta tillbehöret till vår måltid. Definitivt. Den kompletterar maten riktigt bra utan att bli övermäktig. Exakt. Det är en uppfriskande, smakrengörande dryck. Absolut. Och det är precis lagom sötma också. Du har rätt. En cola är ett så pålitligt och trevligt val. Definitivt. Det är en klassiker av en anledning, det är svårt att slå. Jag kunde inte hålla med mer. Det är ett folkbehagligt alternativ som aldrig gör dig besviken. Exakt. En god, gammaldags cola är alltid ett säkert kort. Definitivt. Jag är glad att vi båda valde cola. Det är den perfekta förfriskningen. Lektion 2. Ett nytt perspektiv. Hej Anna, jag ville fråga dig om något som jag har tänkt på den senaste tiden. Har du hört talas om frågorna kring polisen? Ja, det har jag. Det har varit ett ganska komplext och kontroversiellt ämne, eller hur? Absolut. Det verkar som att hela institutionen aldrig riktigt fick en rättvis chans att lyckas. Du har rätt. Det fanns så många förutfattade meningar och fördomar mot det från allra första början. Exakt. Allt för många människor hade ägnat för lång tid åt att demonisera och förvränga polisstyrkan. Det är en bra poäng. Det är nästan som om systemet var dömt att misslyckas innan det ens hade en chans att ta form ordentligt. Exakt. Det var alldeles för mycket bagage och negativitet kring det för att det någonsin skulle trivas. Det är verkligen olyckligt. Jag tror att ett nytt förhållningssätt med ett öppet sinne kunde ha gjort stor skillnad. Definitivt. Om vi hade varit villiga att ge det en riktig chans och ta itu med de underliggande problemen, hade resultatet kanske blivit väldigt annorlunda. Absolut. Men istället verkar det som att polisstyrkan i huvudsak var dödfödd. Den hade aldrig riktigt en chans att slåss. Det är ett kraftfullt sätt att uttrycka det. Det är som om skepsisen och fientligheten mot den hindrade den från att någonsin slå rot och blomstra. Exakt. Och det är så synd, eftersom en väl fungerande polisstyrka är så avgörande för ett hälsosamt och säkert samhälle. Definitivt. Det är en fråga som helt klart måste ses över med ett mer objektivt, lösningsorienterat tänkesätt. Jag håller med. Vi måste vara villiga att släppa våra förutfattade meningar och fördomar för att hitta en bättre väg framåt. Bra sagt. Det kommer att krävas mycket hårt arbete, men det är en utmaning som vi inte har råd att skygga för.
Absolut. Insatserna är för höga för att inte åtminstone försöka skapa ett mer effektivt och rättvist system. Definitivt. Det är en komplex fråga, men en som är väl värd att ta itu med direkt. Lektion 3. Den öppna vägen. Hej Anna, jag har tänkt på vår kommande resa. Vad tycker du om att hyra en bil när vi är där? Det är en bra idé, John. Att hyra en bil skulle ge oss friheten att utforska i vår egen takt. Exakt. Vi skulle inte vara bundna till kollektivtrafik eller turnéscheman. Definitivt. Vi kan stanna när och var vi vill för att verkligen ta in sevärdheterna. Absolut. Dessutom skulle det vara så mycket bekvämare att ta sig runt. Jag håller med. Vi skulle kunna täcka mer mark och se mer av området. Definitivt. Det skulle ge en helt ny nivå av flexibilitet till vår resa. Definitivt. Och vi skulle till och med kunna ge oss ut på några platser som annars kan vara svårare att nå. Exakt. En hyrbil skulle öppna så många fler möjligheter för oss. Jag är verkligen exalterad över den idén, John. Det kommer att göra vår resa så mycket roligare. Jag är glad att du känner likadant. Att hyra en bil kommer att förändra spelet. Absolut. Det kommer att ge oss friheten att utforska i vår egen takt. Exakt. Känner dig inte längre begränsad av tidtabeller eller kollektivtrafik. Definitivt. Detta kommer att göra vår resa så mycket mer minnesvärd och tillfredsställande. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Att hyra en bil är vägen att gå för denna resa. Lektion 4. Kampen mot korruption. Hej Anna, jag ville få dina tankar om något jag har läst om. Har du hört talas om problemen med statlig korruption i vissa länder? Ja, det har jag tyvärr. Det är ett riktigt oroande problem som verkar vara utbrett i vissa delar av världen. Absolut. Det är bara upprörande att se hur offentliga tjänstemän missbrukar folks skattepengar. Jag vet, det är så frustrerande. Det gör människorna fattigare och urholkar förtroendet för systemet. Exakt. Och utöver det har du företagsledare som ägnar sig åt sina egna skumma metoder. Usch, det är bara en ond cirkel. Korruptionen verkar bara penetrera alla nivåer i samhället. Definitivt. Det är nedslående att se hur mycket skada det kan göra på ett lands utveckling och välstånd. Du har rätt. Det stjäl resurser och möjligheter från de människor som behöver dem mest. Absolut. Det är ett stort hinder för sociala och ekonomiska framsteg. Definitivt. Något måste göras för att hålla dessa korrupta individer ansvariga. Jag håller med. Starkare åtgärder mot korruption och efterlevnad måste införas. Definitivt. Det kommer att krävas en samlad ansträngning för att utrota detta djupt rotade problem. Absolut. Men det är så viktigt att vi gör det, för folkets och landets skull. Jag kunde inte hålla med mer.
Korruption är en cancer som måste elimineras om det ska bli någon verklig förändring. Exakt. Det kommer att bli en lång och svår kamp, men det är en som måste utkämpas. Lektion 5. The Flurry of Winter. Hej Anna, såg du väderprognosen för idag? De efterlyser några snöbyar. Och verkligen. Det är intressant. Jag tror aldrig att jag har sett snöbyar förut. Och då får du en god bit. De är dessa fina små flingor som bara dansar ner från himlen. Det låter helt förtrollande. Jag kan inte vänta med att se dem personligen. Det är verkligen en ganska vacker syn. Sättet de glittrar och driver genom luften är bara fascinerande. Jag slår vad om. Jag kan tänka mig att det skulle vara som ett litet vinterlandskap. Definitivt. Det är en av de enkla nöjena som verkligen kan få säsongen att kännas magisk. Jag är så exalterad över att få uppleva det för första gången. Brukar svallarna att stanna kvar på marken? Inte vanligtvis. De brukar bara smälta vid kontakt, så marken samlar faktiskt inte på sig någon snö. Ja, jag förstår. Men även att bara se dem falla skulle vara en fantastisk upplevelse. Absolut. Det är som naturens egna lilla föreställning, bara för oss att njuta av. Jag älskar det sättet att tänka på. En delikat vinterdans bara för oss att bevittna. Exakt. Det är en liten påminnelse om skönheten och förundran som finns i de enklaste sakerna. Jag kan inte vänta med att samla ihop mig och gå ut för att se det själv. Det kommer att bli magiskt. Du kommer att älska det, Anna. Det är ett så speciellt och flyktigt ögonblick av vinterns förtrollning. Lektion 6. Tropiska dagdrömmar. Anna, de där tropiska fruktjuicerna du dricker ser helt underbara ut. Jag är så avundsjuk. Jag vet, eller hur? De är helt enkelt gudomliga. Smakerna är så ljusa och uppfriskande. Jag kan tänka mig. Vad jag inte skulle ge för att smutta på något sådant just nu. Haha, samma här. Det får mig att längta efter en strandsemester. Du berättar för mig. Jag skulle verkligen behöva en tropisk tillflyktsort just nu. Definitivt. Lugna på sanden, lyssna på vågorna och njuta av fräscha, fruktiga drinkar. Ja, det låter som ren lycka. Jag måste börja planera en sådan resa snart. Ja, snälla gör det. Vi borde planera något tillsammans. Det skulle vara så roligt. Absolut. Jag dagdrömmer redan om den varma solen, kristallklart vatten och frodigt lövverk. Jag också. Och att få prova alla fantastiska lokala rätter och tropiska cocktails. Och man, nu får du mig verkligen att längta efter det. Det vattnas i munnen bara jag tänker på det. Haha, förlåt för det. Men hallå, vi kan åtminstone leva ställföreträdande genom dessa juicer för nu. Sant, sant. Fast det är bara inte samma sak som att vara där personligen, vet du? Jag vet.
Men tänk bara på hur otroligt det kommer att bli när vi faktiskt får uppleva det. Du har rätt, det kommer att göra det så mycket sötare. Jag kan inte vänta med att börja planera vår tropiska semester. Lektion 7. Att bemästra risotto. Hej Anna, jag har hört att du har arbetat med att förbättra dina färdigheter i att göra risotto. Hur går det? Det har varit en intressant process, måste jag säga. Risotto kan vara lite knepigt, men jag får kläm på det. Verkligen. Jag har alltid tyckt att risotto verkade vara en ganska komplicerad rätt att göra. Är det inte ganska arbetskrävande? Du vet, det kräver visst tålamod och uppmärksamhet. Men det är inte så svårt som det kan tyckas först. Hur intressant. Vad är hemligheten med att få det rätt? Nåväl, nyckeln är att rör om. Du måste vara riktigt flitig med att röra riset konstant när det kokar. Ja, jag förstår. Så det handlar om det där praktiska tillvägagångssättet, va? Exakt. Och du måste tillsätta buljongen i små omgångar, så att den kan absorberas innan du tillsätter mer. Ja, jag förstår. Så det är en långsam och stadig process, inte bara att kasta in allt på en gång. Exakt. Det tar lite tid och uppmärksamhet, men resultatet är så värt det. Jag kan tänka mig. En perfekt krämig al dente risotto måste vara gudomlig. Det är det verkligen. Konsistensen är bara så tillfredsställande, och du kan bli så kreativ med smakerna. Jag slår vad. Det verkar som den typ av maträtt som verkligen skulle kunna visa upp dina kulinariska färdigheter. Definitivt. Det är sånt som imponerar på folk när man spikar. Tja, jag är imponerad bara av att höra om din risottoresa, Anna. Snyggt gjort. Tack, John. Jag lär mig fortfarande, men det har varit en riktigt givande process. Jag är säker. Tja, om du någon gång vill visa upp dina risottokunskaper skulle jag mer än gärna vara en smakprovare. Lektion 8. En svalkande bris. Ursäkta mig. Anna, råkar du veta om hotellet har några fläktar tillgängliga? Jag är ledsen, John, men vi har inga tillgängliga fans just nu. Hotellet är helt ut. Fan, det är synd. Det börjar bli lite kvavt här inne, och jag hoppades att det skulle svalna lite. Jag vet, det kan bli ganska varmt. Har du testat att öppna fönstren för att släppa in lite frisk luft? Det gjorde jag, men det kommer inte så mycket vind. Jag hoppades verkligen på en fin, kylande fläkt. Det är synd. Låt mig se om jag kan hitta en alternativ lösning. Jag skulle verkligen uppskatta det, Anna. Allt för att hjälpa till att slå den här värmen skulle vara fantastiskt. Okej, låt mig tänka. Vi kanske kan prova att montera upp något med en boxfläkt eller en bärbar AC-enhet. Det är en kreativ idé. Jag är öppen för att försöka vad vi kan för att få lite luft att cirkulera här. Bra, låt mig kolla på det. Jag ska se vad jag kan hitta på för att få dig lite lättnad från värmen. Fantastiskt. Tack så mycket, Anna. Jag är verkligen skyldig dig en för detta. Oroa dig inte för det, John.
Jag hjälper gärna till så mycket jag kan. Håll dig cool under tiden. Kommer att göra. Jag uppskattar att du går den extra milen på detta. Det är en livräddare. Lektion 9, Hydration Station. Hej, Anna, jag kunde inte låta bli att märka att du har tappat vattenglasen en efter en. Ja, jag försöker hålla mig superhydrerad idag. Jag siktar på minst 8 glas vatten om dagen. Det är verkligen imponerande. Jag tror inte att jag skulle kunna dricka så mycket vatten konsekvent. Haha, jag vet, det krävs lite dedikation. Men hydrering är så viktigt, speciellt i den här värmen. Du har helt rätt. Att hålla sig ordentligt hydrerad är nyckeln, särskilt när det är så här varmt ute. Exakt. Jag upptäcker att om jag gör en medveten ansträngning för att dricka vatten hela dagen, blir det en vana. Det är vettigt. Och jag slår vad om att du mår mycket bättre när du är ordentligt återfuktad, eller hur? Definitivt. Jag har mycket mer energi och min hud ser till och med friskare ut. Intressant. Jag insåg inte att fördelarna kunde vara så märkbara. Jag kanske borde försöka öka mitt vattenintag. Det borde du definitivt. Det gör en sådan skillnad. Din kropp kommer att tacka dig för det. Okej, du har övertygat mig. Från och med nu ska jag göra ett rejält försök att dricka mer vatten. Det är fantastiskt, John. Jag delar gärna med mig av mina hydreringstips om du behöver några tips. Jag uppskattar det, Anna. Jag är säker på att dina råd kommer att vara till stor hjälp när jag kommer in i denna nya vana. När som helst. Att hålla sig hydrerad är så viktigt, och jag är glad att jag kunde inspirera dig att göra detsamma. Definitivt. Skål för bättre återfuktning för oss båda. Lektion 10, Street Food Adventures. Hej, Anna, jag hörde att du provade lite av den lokala gatumaten igår. Hur var det? Det var fantastiskt, John. Smakerna var så levande och autentiska. Det är fantastiskt att höra. Jag har alltid varit lite tveksam till att testa street food, om jag ska vara ärlig. Jag förstår tveksamheten, men så länge man väljer upptagna stånd med hög omsättning är det oftast helt säkert. Bra att veta. Och hur är det med renlighet? Det är en av mina största bekymmer med gatumat. Det är en giltig oro, men om du letar efter stånd som verkar välskötta är det i allmänhet bra. Okej, jag ska ha det i åtanke. Vilka var några av de specifika rätterna du provade? Var ska jag börja? De kryddiga currypuffarna var inte av denna värld, och smoothies med färsk frukt var att dö för. Det låter otroligt. Det vattnas i munnen bara jag tänker på det. Tro mig, det var en explosion av smaker. Jag önskar att jag kunde ha tagit tillbaka lite för dig att prova. Ingen fara, jag måste bara följa med dig nästa gång och uppleva det hela på egen hand. Absolut. Jag skulle älska att visa dig runt och presentera dig för alla de bästa gatumatställena. Det låter som en plan. Jag känner mig mycket mer säker på att testa det nu. Fantastiskt,
Jag kan knappt vänta. Gör dig bara redo för dina smaklökar att ta med på en vild åktur. Haha, jag är så där. Det här kommer att bli ett äventyr jag sent kommer att glömma. Lektion 11. Navigera i religiösa klyftor. Hej Anna, jag läste den här boken om det komplexa förhållandet mellan religion och politik. Det fick mig verkligen att tänka. Det är ett intressant och känsligt ämne. Vilka var några av de viktigaste punkterna som stod ut för dig? Jo, författaren pratar mycket om begreppet i faktiskt existerande islam och hur det kan användas för att rättfärdiga vissa politiska och sociala agendor. Ja, jag förstår. Det är en komplex fråga, förvisso, med en lång och omtvistad historia. Absolut. Boken fördjupar sig i hur religiösa institutioner och maktstrukturer kan bli sammanflätade med statens maskineri. Det är en giltig poäng. Religion kan ibland användas som ett verktyg för att konsolidera och utöva politisk makt. Exakt. Och det slutar ofta med att vissa grupper marginaliseras eller förtrycks i processen. Du har rätt. Det är en oroande dynamik som kan leda till många konflikter och kränkningar av mänskliga rättigheter. Definitivt. Författaren betonar verkligen behovet av att skilja kyrka och stat så att säga. Det är en svår balansgång, men det är avgörande för att upprätthålla ett rättvist och inkluderande samhälle. Jag håller med. Det är en känslig fråga, men en som jag tycker måste behandlas mer öppet och ärligt. Absolut. Det finns många nyanser och historiska sammanhang att packa upp när det kommer till religion och politik. Absolut. Det är ett ämne som förtjänar en genomtänkt, nyanserad diskussion snarare än knäskärpa. Definitivt. Att närma sig det med empati och en vilja att förstå olika perspektiv är nyckeln. Bra sagt, Anna. Det här har varit ett riktigt tänkvärt samtal. Jag uppskattar att du engagerar dig i detta. Naturligtvis, John. Det är den här typen av viktiga diskussioner vi behöver ha, även om de ibland kan vara utmanande. Överens om. Tack för din insikt och för att du hjälper mig utforska denna komplexa fråga på ett konstruktivt sätt. Lektion 12. Helgvandringar. Hej Anna, jag undrar om du har några rekommendationer på intressanta weekendresor vi kan ta. Jag känner ett behov av att komma ut från stan en stund. Det är en bra idé, John. Jag har längtat efter att utforska lite mer själv. Vart har du tänkt åka? Tja, jag är öppen för förslag. Vilket är det mest intressanta stället du har besökt på en weekendresa? Det är en svår fråga. Det har varit så många fantastiska resor, men en som verkligen sticker ut var när jag åkte till den charmiga lilla kuststaden några timmar bort. En kuststad, va? Det låter härligt. Vad gjorde det så speciellt? Till att börja med var landskapet bara hisnande. De klippiga klipporna, de brusande vågorna, de pittoreska småbutikerna och kaféerna, det var som att kliva in i en sagobok. Det låter fantastiskt. Jag älskar tanken på att fly stadens liv och rörelse för en mer fridfull, pittoresk miljö. Absolut.
Och staden hade en sådan underbar, avslappnad atmosfär. Människorna var också så vänliga och välkomnande. Det är precis den typen av tillflyktsort jag skulle kunna använda just nu. Har du några andra tips eller ställen du måste se? Tja, det var denna fantastiska lilla skaldjurshytt precis vid hamnen som hade de färskaste, läckraste ostron jag någonsin smakat. Färska skaldjur vid vattnet. Du säljer mig verkligen på det här stället, Anna. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Haha, jag vet, eller hur? Och solnedgångarna över havet var helt enkelt hisnande. Det var det perfekta sättet att varva ner och ladda. Okej, du har officiellt väckt mitt intresse. Låt oss börja planera en liten kusthelg, ska vi? Absolut. Jag kan inte vänta med att visa er alla dolda pärlor jag upptäckt. Det kommer att bli en fantastisk resa, jag bara vet det. Jag tvivlar inte på det. Tack för den fantastiska rekommendationen, Anna. Det är precis den sortens äventyr jag behöver. Lektion 13. Privatiseringsfällor. Hej Anna, jag har läst om den oroande trenden med privatiseringar i vissa offentliga sektorer. Det har verkligen gjort mig orolig. Jag vet, det är en bekymmersam fråga. Indragningen av resurser och viktig utrustning, tillsammans med privatiseringen av nyckeltjänster, kan få förödande konsekvenser. Exakt. Det verkar urholka själva grunden för allmännyttan till förmån för vinstdrivna agendor. Absolut. Och det slutar ofta med att de mest utsatta medlemmarna i samhället får bära bördan av dessa förändringar. Definitivt. Det är långt ifrån principerna om jämlikhet och tillgänglighet som bör ligga till grund för viktiga offentliga tjänster. Jag kunde inte hålla med mer, John. Det är en halka som kan leda till att de som behöver stöd mest marginaliseras. Överens om. Vi måste hitta ett sätt att behålla dessa viktiga resurser och tjänster i det offentliga området, där de hör hemma. Definitivt. Annars riskerar vi att skapa ett ännu mer splittrat och orättvist samhälle. Exakt. Detta är en fråga som förtjänar allvarlig uppmärksamhet och åtgärder från såväl politiska beslutsfattare som berörda medborgare. Absolut. Det är avgörande att vi ser upp oss och förespråkar för bevarandet av allmännyttan. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det här är en kamp som är värd att ha, för våra samhällens och framtida generationers skull. Håller med, John. Vi har inte råd att vara tysta i denna kritiska fråga. Definitivt inte. Det är dags att stå upp och göra våra röster hörda. Lektion 14. Fånga ögonblicket. Hej Anna, jag kunde inte låta bli att märka att du har tagit många bilder på sistone. Håller du på med fotografering? Åh, ja. Jag har faktiskt utvecklat en riktig passion för det. Jag älskar att fånga vardagliga ögonblick och små detaljer som annars kanske går obemärkt förbi. Det är så häftigt. Jag kan tänka mig att det måste vara en riktigt givande hobby. Vad är det med fotografering som du gillar mest? Tja, jag tycker att det verkligen hjälper mig att sakta ner och uppskatta världen omkring mig på ett mer avsiktligt sätt. Det är något magiskt med att kunna frysa ett ögonblick i tiden.
Jag kan se överklagandet. Det måste vara fantastiskt att kunna se tillbaka på de fångade ögonblicken och återuppleva dem. Absolut. Och jag älskar den kreativa utmaningen att rama in en bild, leka med ljus och komposition och hitta skönheten i det vanliga. Det är ett riktigt intressant perspektiv. Jag kan se hur det skulle väcka dina konstnärliga känslor. Definitivt. Och det är bara så roligt, vet du? Jag befinner mig ständigt på jakt efter nya och intressanta motiv att fotografera. Det är bra, Anna. Det låter som ett underbart sätt att engagera sig i världen och uttrycka sig själv. Det är det verkligen. Jag delar gärna några av mina favoritbilder med dig någon gång, om du är intresserad. Det skulle jag älska. Jag skulle vara nyfiken på att se världen genom din lins. Underbar! Jag kan inte vänta med att visa dig. Fotografering har blivit en så givande passion för mig. Jag är glad att höra det, Anna. Det är inspirerande att se dig så exalterad över en kreativ butik som denna. Lektion 15. Omfamna att tala inför publik. Hej Anna, jag hörde att du höll en stor presentation på jobbet häromdagen. Hur gick det? Oj, det var lite nervkittlande om jag ska vara ärlig, men jag tycker att det gick riktigt bra till slut. Det är fantastiskt att höra. Att tala inför publik kan vara en så skrämmande uppgift, men det låter som att du hanterade det som ett proffs. Tja, jag skulle inte på något sätt säga att jag är ett proffs. Det krävdes definitivt mycket förberedelser och övning för att komma igenom det. Jag kan tänka mig. Men det faktum att du drev igenom nerverna och levererade en lyckad presentation är verkligen imponerande. Tack, John. Det var definitivt en utmaning, men jag är glad att jag pressade mig själv att göra det. Absolut. Att ta det första steget är ofta det svåraste. Har du några tips till andra som kanske känner oro inför att tala inför publik? Tja, jag upptäckte att det verkligen hjälpte att ta några djupa andetag och påminna mig själv om att vara närvarande. Och att börja med en liten publik med låg press kan vara ett bra sätt att bygga upp förtroende. Det är väldigt vettigt. Att ha dessa jordningstekniker och arbeta dig uppåt gradvis verkar vara smarta metoder. Definitivt. Och kom ihåg att det är normalt att känna lite ångest. Nyckeln är att lära sig att hantera det snarare än att låta det hålla tillbaka dig. Bra råd. Jag tror att många kan ha nytta av att höra det budskapet. Jag håller med. Att tala inför publik är en färdighet som kan utvecklas med övning och självmedkänsla. Tja, jag är glad att du kunde övervinna dina nerver och leverera en lyckad presentation. Du borde vara riktigt stolt över dig själv. Tack, John. Det betyder mycket att ha ditt stöd. Jag känner mig definitivt mer säker på att tala inför publik nu. Det är underbart att höra. Fortsätt med det fantastiska arbetet, Anna. Du är en inspiration.